Hjärtligt väl. Människa föds skapat till Guds avbild. Varje litet barn är från början ett Guds barn. En alldeles speciell gåva från Gud till oss. Varje barn bör vi då ta emot i kärlek och ömhet, som om det vore Jesus själv. Jesus säger: den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Och idag tar Axel och Julia emot dopets gåva. De tar emot Kristi tecken på sin panna, sin mun och sitt hjärta. Och idag får alla ni som tycker om dem vara med om att de får ett nytt liv i Kristus. Beröring. Därför att i dopet får Axel och Julia ett fantastiskt löfte, nämligen Jesu ord när han säger: jag är med dig alla dagar till tidens slut.